Mira. Varsågod. Och jag som spenderar flera timmar på det här. Okej, Lille. Nu fortsätter vi. Kom igen. Ja. Då fortsätter vi med nästa pris. Årets back. Som kommer att utdelas av... El próximo premio es para el mejor defensa de la juvenil. El premio lo va a ser entregado por Samuel Opaso. ¡Oh, Samuel! Samuel Opaso. Ahora, Pachuco, bailarín, ¿cuál? Juveniles. ¿Se te olvidó el español, que no? No, que en sueco no le dijeron. ¿Qué pasó por aquí? Det jag nominerade i Pojkar 91 är... ¿Cómo están los videos? Bueno. Un aplauso a Tommy, que hizo todos los videos. Hace los goles, hace el video, hace todo el tomito. Och vinnaren är... El ganador es... Daniel. Es el ganador... Redoble de tambores. Framåt. Si no la mami se enoja. Adelante. Du är den som hörs mest och tror att du är bäst. Du har inga träningar i din egen kalender. Men när du är på plan är det du som bestämmer. Du är lagets sista man och Daniel Rettemal är ditt namn. Tack för det här året. Ja. Vill du säga något? Okej, tack Carl. Tack så mycket. El próximo premio es para el mejor defensa del equipo de primera. Och de nominerade i A-laget är... Nej, vänta. Nej, hej. Se mejor papi. Se mejor papi ahora. El premio... va a ser entregado por Samuel Opaso nuevamente. Dale papi, ya tú sabes. Sí. Nu är det priset för årets back i A-laget. Ursäkta missförståndet. Disculpa Samuel, disculpa. Och det... los nominados son... Och de nominerade är... Och vinnaren är... El ganador... Nos costó mucho porque son cuatro, o a veces tres. Entonces tuvimos que elegir entre ellos. Les dejo mi número. El ganador es... ¡Daniel!
David Rosas. David Rosas. Du är lagets talare och samtidigt en viktig försvarare. Ibland har domaren ingen koll att du har en viktig roll. Du kan vara lat och kan vara slö, men du är alltid där när motståndaren åker på spö. Tack för allt och lycka till nästa år. Och tack Carl. Tack så mycket. Och